Så, då är vi och testkänner på studion. Hur känns det, Backe? Det känns väldigt bra, Anna Brolin. Vad tycker du? Ja, men det, jag tycker det känns färgglatt och skönt. Och grym utsikt. Det är lite molnigt idag, men det är ganska behaglig temperatur. 24 grader ungefär. Ja, min temperatur skulle jag vilja säga. Det får inte bli varmare. Men jag ser att det dyker upp en liten fläck där, condition där uppe också. Som kommer där uppe? Om vi följer med kameran på andra sidan får vi se en man på en stege här. Ska vi se. Hur går det, Tobbe? Det går bra. Väldigt knappt. Får dominera lite nu. Precis. Åsa, din producent Åsa, är du nöjd med studion så här långt? Mycket nöjd. Jag tror att det här blir riktigt fint faktiskt. Ja. Men flip-flops är icke godkänt nu, va? Eller ja, nu, men inte sen. Inte sen. Sen ska det vara flashiga dojser. Så att vi passar på nu och ser lite slashasig ut. Ja, studion, det verkar fräsch faktiskt. Ja. Väldigt fräsch. Mm.